Tack. Då ska vi se. Jag heter alltså Sanna och jag har jobbat på Artdata Banken ganska länge. Och en stor del av den tiden så har jag jobbat inom Svenska Artprojektet. Alltså, så jag har jobbat med som redaktör för Nationalnycklar och jag har jobbat med att ta fram artinformation som vi kallar det för flera olika grupper. Just nu så jobbar jag med skalbaggar som organismgrupp och med övergripande information. Ja. Jag tänkte bara börja med att snabbt repetera det Mark sa. Varför Svenska Artprojektet vill öka kunskapen om arter och biodiversitet. Vill kartlägga den biologiska mångfalden i Sverige. Och sen den här punkten då som jag kommer att prata mer om idag. Sammanställa och tillgängliggöra data om svenska flercelliga arter. Allt det här gör ju vi och det här uppdraget är ju för att åstadkomma bra underlag för svenskt naturvårdsarbete. Och att vi ska ha tillräckligt hög kvalitet på våra datamängder. Det här är ju ett långsiktigt projekt, ett långsiktigt tänk så att eftersom vi har ungefär drygt som vi hörde igår, 62 000 minst svenska arter, så kommer det här att ta tid. Och vi försöker jobba på flera fronter och det är lite grann det som jag ska prata om idag. Svenska Artprojektet som vi tidigare har hört är ju liksom indelat i ett antal delinnehåll kan man säga. Vi delar ut medel till taxonomisk forskning. Och vi delar också ut museistöd. Och det är en viktig bit av Svenska Artprojektet eftersom vi behöver forskning och så. Vi har också genomfört två stora inventeringsprojekt hittills. Och ett av dem kommer ni, tror jag, höra lite mer om i morgondagens föredrag. För då kommer Station Linné att prata lite mer om läsfälleprojektet, tror jag, bland annat. En annan viktig bit av Svenska Artprojektet är ju att vi jobbar väldigt mycket med samverkan och nätverkande och på flera olika nivåer och på flera olika sätt. Vi har bland annat till exempel forskarutbildningskurser som vi samordnar med Norge och Norge, Finland och Sverige har ju försökt tillsammans med Svenska Artprojektet och Finska Artprojektet som är det senaste. Norska artprojektet och så vidare. Den sista punkten här, produktion, sammanställning och tillgängliggörande av artinformation. Det är det som jag ska prata om idag. Det som vi på jobbet kallar för att jag jobbar med artinfo, artinformation. Det är stort och spretigt och behandlar mycket data. Vad är artinformation? Och då är ju det här vår modell för att jobba. Att utifrån en art eller som vi hörde igår, ett annat taxon, ett högre taxon till exempel en familj eller ett lägre taxon till exempel en underart. Så jobbar vi utifrån de här fyra informationsmängderna. Och igår pratade ju Maria och Erika om den grå bollen som vi kallar här namn och släktskap. Och det är ju den senaste tillagda tjänsten i Artfakta, heter just namn och släktskap. De här fyra delarna så börjar vi med taxonomi och systematik. Och om ni vill veta mer om det så är det utmärkt att titta på gårdagens föredrag. Sen har vi också korta beskrivningar om geografisk förekomst och utbredningsuppgifter, observationsdata, fynddata. Vi har korta beskrivningar om levnadssätt, ekologi, som omfattar biotop, substrat, föda, fenologi. Och sen försöker vi jobba med komparativa beskrivningar av arters utseende, vilket då inkluderar bestämningsnycklar.
Och varför det är så komparativa här istället för beskrivande är för att vi försöker våra texter och vårt innehåll, vi försöker inte vara att vi, om man är en taxonomisk forskare, då beskriver man en art från topp till tå. Och här försöker vi beskriva det som är nödvändigt för att kunna artbestämma. Och igår pratade vi också om olika taxonomiska hierarkiska nivåer, som till exempel familj, släkte, ordning och så vidare. Och hela det här arbetet med artinformation utgår liksom från nivån art, för att det är den viktiga nivån, kan man säga, inom naturvårdsarbetet, och det är det vi satsar på. För vissa grupper kommer inte det att gå, för då kommer det vara för svårt att komma ner till art. För andra så funkar det jättebra. Så det är lite så. Artbestämning är ju liksom en sammanlagd informationsmängd från alla de här fyra delarna. Så man måste, för att överhuvudtaget diskutera vilken art man har i sin hand, så måste man ju till exempel ha namn på det. Man måste ju veta att det finns flera arter, att man måste veta hur de ser ut. Två väldigt lika arter kan ju ha distinkta karaktärer som man skiljer dem på, som kan vara väldigt små och pluttiga, men som när man tittar på många individer blir ganska uppenbart. För att bestämma vilken art man har i sin hand så behöver man ju åtminstone två av de här namn och släktskap och kännetecken. Men ofta så behöver man även information om var det var, i en torrbacke som jag hittade, eller det var i södra Skåne och inte i norra Norrland. Kort om artbestämning under 20 år. Vad har varit viktigt för det här med artbestämning och artinformation under de senaste 20 åren? Ja, den viktigaste saken har ju egentligen varit digitaliseringen. Det har ju lett till ökad tillgänglighet för otroligt många fler människor, och det har ju lett till en ökad många fler unga människor som är intresserade av till exempel det ämnet jag jobbar inom, entomologi. Så var det ju väldigt många äldre herrar. Nu är det många unga tjejer, kvinnor, som är engagerade entomologer. Och det gäller generellt sett för flera olika organismgrupper, att den ökade tillgängligheten har varit viktig. En annan viktig sak är ju att det är mycket enklare och betydligt snabbare att kommunicera och prata med varandra via sociala medier. Många olika appar och tjänster har utvecklats, alltså olika digitala lösningar. Och inte bara som vi har jobbat med, utan även på både global och svensk nivå så finns det flera olika initiativ. En del är bättre, andra sämre och så vidare. Och det har också varit viktigt för den ökade tillgängligheten. Och sen är det här med bilder. Under de senaste 20 åren så har det varit en otroligt stor utveckling av illustrations- och fototekniker. Så de bilderna som vi började jobba med för 20 år sedan, som var krångliga att ta fram, är idag betydligt mycket enklare och snabbare att producera. En annan viktig sak som gäller tillgängligheten för många, många fler, det är ju att det är väldigt många idag som har jättebra kameror, och det är inte särskilt dyrt att ha en bra kamera. Och det är väldigt många som fotar, och det här med makrofoto har ju blivit sånt som till och med jag kan ta ganska bra makrofoton med min telefon. Det vill säga väldigt bra närbilder. Det här har ju tillsammans betytt väldigt mycket för artbestämningen under de här senaste 20 åren. Här tänkte jag bara visa lite mer om vikten av Facebook. Det finns flera Facebookgrupper som pratar om olika
Fjärilar, skalbaggar, humlor, bin, svampar, fåglar, mossor och lavar och så vidare. De finns listade på vår webbplats och det är jättebra att komma med tillägg om man vet någon mer grupp som inte vi har fått till där. Och jag tänkte bara snabbt visa lite hur bra det här funkar. Det här är från Skalbaggarnas liv som är en Facebookgrupp som handlar om skalbaggar, coleoptra. Och här är det någon som har tittat på en kortvinge som är en ganska liten och svårbestämd artgrupp. Den som har skrivit här inlägget har talat om att den finns på en torrlagd dammbotten cirka 5 mm i Halland och frågar om det är antingen stenisk bigutatus eller en stenus komma. Nu har jag maskat det här för att vi inte skulle få reda på så mycket. Så nu syns det inte riktigt komma på sen hur snabbt det här går. För ganska snabbt så får den här frågeställaren svar. S komma skulle jag säga. Och tacka för det. Och sen frågar den igen. Ja, men vad är skillnaden då? Och då talar den här personen som då kan den här gruppen bra. Om att vilka karaktärer man ska titta på och varför det är den ena och inte den andra arten. Det här går i realtid fort. Här är ett annat exempel på hur någon har läst en gammal bestämningsbok som heter Danmarks fauna. Och där man får kämpa lite med språket på danska och sådär. Men det är många som jobbar med vivlar då, som det här är den gruppen som det visas här. Som använder dem till exempel. Det här är en rödlistad art och då blir han ju osäker eftersom det är en ovanlig art. Så tar jag emot åsikter innan jag rapporterar på artportalen. Och då svarar någon snabbt, visst är det den, kul, tack. Och här är det tredje exemplet, sista. Och här är det en kvinnlig, en tjej som frågar om den här baggen. Och det här är en jordlöpare inom släktet Amara. Känt, svårbestämd artgrupp. Och först svarar en att det är den vanliga Amara aulica. Och då kommer experten in och bara säger nej, det här är faktiskt Amara gebleri. Det här är ju tack vare den jättebra fotokvaliteten till exempel som man kan göra artbestämningar så här. Den som har samlat in den här blir ju entusiastisk över att ha hittat en rolig bagge. De här sakerna har tillsammans betytt jättemycket. Det här är ju som en väldigt viktig av hur artbestämningen har utvecklats. Framför allt kanske för småkryp men även för kärlväxter och svampar till exempel. Inom Svenska artprojektet så jobbar vi på Artdatabanken med direkt och indirekt med faktainsamling. Och indirekt med forskning och inventering. Vi ger ut bokverket Nationalnyckeln. Och vi jobbar med vår digitala lösning som nu heter Artfakta. Nationalnyckeln är ett bokverk som vi från början gav ut och som var den primära utgivningen från början. Och nu blir jag lite osäker på om första kom 2004 eller 2005. Det får någon annan rätta mig sen. Tiden går så fort. Den senaste boken som utgavs handlar om, ser man till vänster, handlar om bland annat nakensnäckor som man ser på framsidan där. Och nästa volym kommer handla om lungsnäckor eller många landlevande snäckor. Till exempel vinbergssnäckor och mördarsniglar och så. Hittills har 20 volymer kommit ut i Nationalnyckeln och det är spridda över hela organismvärlden. Det är mossor, 4 fjärilsböcker, blomflugor och flera marina grupper, fiskar. Upplägget på i ett uppslag på Nationalnyckeln ser ut så här ungefär. Det är rikt illustrerat. Det finns en
generaliserad utbredningskarta. Och dessutom så är det ju just de här informationsmängderna som jag pratade om lite tidigare. Kännetecken, levnadssätt och utbredning. Samt det här som handlar om namn och släktskap. Blomflugor är ju en sån grupp som när den här kom ut, och samtidigt hade det kommit ut ett par andra nya blomflugeböcker från Nordeuropa, så har ju det ökat kunskapen jättemycket. Och där kan man ju se att det får betydelse om man behandlar en grupp. Man ökar liksom kunskapen både momentant och långsiktigt. I nationalnyckeln så är det klassiska dikotoma nycklar. Vilket ju betyder att man ställer två påståenden mot varandra. I det här fallet så är det två olika vitmossor. Och som man kan se så är det en bra lösning att ha flera olika karaktärer. Här är det skottets huvud platt, skottets huvud vält, grenbladskant tandad eller grenbladskanten ej tandad och så vidare. I nationalnyckeln så är även nycklarna översatta till engelska. Men den största och bästa skillnaden, kanske jämfört med tidigare, det är ju att vi försöker vara rikt illustrerade och illustrerar de här påståenden eller karaktärerna så långt det är möjligt. Våran andra publiceringskanal är ju Artfakta. Och så här ser för närvarande ingångssidan ut till Artfakta. De olika delarna, de olika ingångarna kallas tjänster i Artfakta. Och under här ser man fem stycken. Namn och släktskap, fyndkart och naturvård, rapportera och bevakningar. Den sjätte är ju artbestämningen, som är den vi är på. Högst upp på sidan är det egentligen samma saker eller länkar som man kommer till samma ställe, som alltså beskriver de ingångar till det här som vi kallar tjänster då. Vilket just nu, det som står längst upp till vänster, vi befinner oss i tjänsten artbestämning nu. Det är viktigt att komma ihåg att Artfakta är två olika pågående processer som man ser ganska tydligt. Dels är det en dynamisk IT-utveckling, så att ända sedan första släppet av Artfakta som var våren 2019, den här versionen, så kommer det hela tiden nya versioner, nya releaser och ny funktionalitet. Och det är ibland svårt att hänga med, men det är också bra, för då får man inte vänta tills allting är färdigutvecklat. Men det är ju bra att veta när man inte känner igen sig att det är en pågående process med utvecklingen av den här, de här webbtjänsterna. Den andra viktiga saken att tänka på är ju att det också är ett dynamiskt innehåll. Så att vissa artgrupper är inte behandlade alls. Eller det som finns är det som vi kallar för namn och släktskap, det vill säga namn och släktskapsförhållanden, men kanske väldigt lite om kännetecken eller ekologi eller sådär. Vi jobbar ju hela tiden på att fylla på innehåll på flera olika sätt. Så, nu tänkte jag fortsätta prata lite om vad utbredningsuppgifter skulle kunna vara. Och då backar vi lite till artportalen, som är också en viktig del av underlagen, till exempel till kartor. Sådana saker. Här är ett exempel taget ur från skalbaggar, som är den gruppen som jag jobbar med just nu. Sedan artportalen öppnades så
har det kommit in över 1,7 miljoner fynd. Vilket är ett enormt stort kunskapslyft för skalbaggar. Och det här är också bara en enda artgrupp. Och utbredningsuppgifter och observationsdata och fynddata är ju väldigt viktiga för att förstå massa olika saker. Så därför är det jättebra. Ju fler som rapporterar på artportalen, desto bättre. Här är bara snabbt att igår, i förrgår tror jag, så rapporterades det 941 ryggradslösa djur av 399 arter. Kärlväxter hade ungefär lika många fynd, fler arter. Den stora användargruppen och är ju fåglar, fågelskådare, rapporterar jättemycket. Den stora bulken av data i artportalen. Medan andra organismgrupper som till exempel fiskar har mycket färre fynd totalt och färre rapportörer. Men det beror på att de egentligen har också ett annat rapportsystem. Så. Utbredningsuppgifterna i artfakta ser ut ungefär så här. Alla arter har den här, alltså alla svenska arter ska jag säga, har uppgifter om svensk förekomst och svensk invandringshistoria. Eller ska ha det. Kartan som visas på den här sidan visar observationer från flera olika källor. Till exempel då, marina grupper har ofta andra än artportalsdata. Ekologi, det ser likadant ut. Det är en kort text och olika faktorer som finns på många arter men inte på alla. Till exempel så för den här bibaggen så är det angett att den är parasitoid och den lever tillsammans med vårsidenbi. Nu ska vi se, det här tror jag att jag hoppar över för nu tiden. I artportalen så kan man ju också visa upp ett histogram som visar fenologisk översikt. Så man kan få information om när på året så man kan hitta en art. Så här är till exempel bibaggen, så ser man att den hittar vi på i mars och april. Ganska tydligt. Artbestämning och kännetecken är ju någonting som vi lägger mycket tid och kraft på. Vi har korta beskrivande texter. Vi har helbilder eller habitusbilder på organismerna. Här skalbaggar, en juvelbock. Vi har detaljbilder. Vi har också en ny del som kallas för förväxlingsrisk. Där man, det här är inte in, alltså det är inte så många arter som har det här, men det här är en möjlighet som kan vara bra att känna till, för vi hoppas att kunna använda det här mer i framtiden. För att om man då trycker på den här knappen jämför här, så kommer man till den här vyn och då kan man jämföra bilderna men också texten. Och det kan vara bra. Det här blir som en slags mininyckel. Annars hittar man till nyckeln för en grupp genom att de här två rubrikerna som jag ringat in här. Det ena går till ett galleri som, där man kan alltså inte komma till bildjämförelse. Det är också ett sätt att artbestämma på. Och den andra går till en bestämningsnyckel. Och om den här är utgrå, då finns det alltså ingen bestämningsnyckel. Är den som här lite blå, så finns det en bestämningsnyckel. I det här fallet så kommer man hit till den här bladboxnyckeln. Och då är det här en digital nyckel. Och här är det bara, råkar det bara vara att det här ser ut som ett dikotomt nyckelsteg. Men man kan också välja att konstruera med många fler val än bara två. Det här är ett exempel från en annan organismgrupp på
gallerivyn. Och jag tror åtminstone den övre raden kommer i nästa volym. Lite osäker. Det här är ett annat sätt att titta på galleri genom mina arter. Och olika typer av gallerivyer är väldigt bra för att kunna artbestämma. För man kan ganska snabbt se vad man har och inte har. Hur hittar man till nycklarna då generellt sett? Antingen genom att gå genom artnycklar till vänster eller senaste artnycklar till höger. Och då kommer man till ett stort uppslag. Och det här är något som vi jobbar med precis nu, vet jag. Att, för det här kommer man ju faktiskt in och det blir bara en lång lista med våra nycklar. Och här försöker vi då sortera så att man ska kunna gå till nycklar och se vad finns det nycklar för och vad finns det inte nycklar för lite lättare. Just nu finns det, tror jag, ungefär 45 publicerade digitala nycklar. Nu tänkte jag att vi skulle avsluta med att testa den senaste funktionen på Artfakta som är helt ny för i sommar. Bildigenkänning, eller hur man söker med bild. Och då trycker man på knappen som är under sökfältet. Och vi testar med den här bilden. En något oskarp bild på en ganska vanlig långhorning som sitter på en bil. Om vi trycker på frågetecknet under den här bildigenkänningsknappen så kommer det upp att man kan jämföra det är min bild med arter som redan finns i vår databas. Få förslag på möjliga art. Man ska testa med olika bilder och man ska beskära bilden och försöka se till att det är i fokus. Sen står det att du måste själv avgöra om förslaget är rimligt. Vi ska se hur det går. Man trycker på den här blå knappen. Och vad händer? Den föreslår 102 möjliga matchningar. Och det första förslaget är en lövträdlöpare. Men det står sannolikt till 30%. Hum. Nej, det här fungerade inte jättebra. Rätt svar ska nämligen vara lindbock. Så just i det här fallet så betyder det att bildunderlaget i de här databaserna som hämtar de här bildigenkänningsgrejerna var inte tillräckligt bra helt enkelt. Eller att bilden kanske var dålig. Min bild. Vi testar igen med en annan bild. Den här. Som faktiskt jag trodde skulle vara svårare. En rörig, mörk bild på en i och för sig stor och vanlig jordlöpare. Och då när vi prövar med den så säger den fortfarande 37 möjliga matchningar, men den säger ju att vi är 99,99% säkra på att det här är en trädgårdslöpare. Så nu blev det rätt. Det här är ju någonting som är bara en beta-version och kommer fortsätta utveckla det vidare. Det var egentligen lite grann vad jag tänkte säga. Dels om vilka informationsmängder vi jobbar med i det som vi kallar för artinformation. Och dels våra nuvarande tjänster och webbportaler. Dessutom så finns det flera API:er som är kopplade till de här datamängderna. Och igår så pratade också Maria och Erika om att Dyntaxa kommer att avslutas och ingå under tjänsten namn och släktskap i Artfakta så småningom. Våra webbplatser är ju dels nationalnyckeln.se men även artdatabanken.se där man kan köpa våra tryckta publikationer. Så, tack för att ni har lyssnat och jag är ledsen för att jag drog över med 10 minuter.